Erik, min son! Jag dör! Nej, pappa! Glöm inte att sätta mig på tusenlabbarna! Tror ni sann att det är dags för mig, Erik? Erik den 14:e menar jag, att ta över makten! Nej, Erik den 14:e, han var inte alls den 14:e. Erik den 14:e, eller den som vi kallar den 14:e, han var en fiffig son till Gustav Vasa. Det här är för övrigt hans frieriporträtt som han skickade till drottning Elisabeth den 1:a av England. What you say? Han skulle ta över makten från pappan. Och pappan var av stormanna ett, men absolut ingen kunga ett. Och därför Erik, han tänkte att om jag ökar på siffrorna här, som har ju funnits i gamla kungar som heter Erik, men han drog till dem i 14, så lät det väldigt så här pompöst och seriöst. Are you ready for it? Det här handlar om att han var rädd att förlora makten till sina konkurrenter. Folk köpte att han var nummer 14, och det så tänker vi fortfarande idag, och både i historieböcker och runt på museer. Men för Erik själv gick det inte lika bra. För han blev ju förgiftad av ärtsoppan, antagligen med arsenik, troligen utav sin lillebror. Hasta la vista, baby. Som blev nästa kung, Johan den 3:e.